Ja visst. Kär Jodski, kär Axel. Låt ha inspirerat mig till det här. En årskript av varsin död likaväl. NMG är på lag med mig. 5071 är på lag med mig. Eller Stora Å är på lag med mig. Man vill du ha något i bråk, det är ett problem. En slight med no PR, slight med no promo. Så fan det gud till villa social porno. Så ett tog giss lite gissel kvickt. Gav han något annat och skriver om en bitch som nipple slips. Äger acting natt och dag, hörde acting spirit. Kategorin med var kära, de var jävla irrig. En chommie sa, är både dumme det ner. Fick mig till att tänka på hur jävla dumme vi är. De unge pratar poetisk om att äga de lyser som om en bara Thomas Edison. En hatar pratar patetiskt dumt. Får de till att si, som en onanist, nix med som ett onomatopoetikon. Så de stönar som en tennisspelare. Men ser fyra bönder som säljs dyrare än kändisbilder. Rullar en sista king size, några blåser ut. Gör alla agrande miner till gåsehud. Som en emo-rapper, som en hero-rapper. Folk i Sverige säger äger som en seron-rapper. Min minste vän gör en rapper till en pinsevän. Och någon rullar lägga chom igen i minsta spänn. Vad sker Draghi? Hur det går det? Du vet när det här går ut till alla folk med stora hoda och ännu större kapsar. Så jag tror att jag har jobbat i 10 år för att komma där igen nu. NMG är på lag med mig. 5071 är på lag med mig. Hela Stora Å är på lag med mig. Så vill du ha någon bråk, men det är ett problem nummer en. Och plötsligt var jag här. Jag skulle fått ett vers från Mara här. Fått någon från NMG till att snacka på den. Skulle ringt Petter Beyer och lät han smaka på den. Jag gjorde för många tricks som magic. Lars, tajt och sover på gulvet i passet. En ting har jag alltid haft rätt i. Jag är ingenting utan annan chatty. Folk sa jag borde bli normal. Jag hade ingen tvil om att det blir nog aldrig mer än det. Jag ville få bli lokal. Min vokal var unormal så folk begynte att si något annat. Nu gör jag samma ting som förr, bara i din kinosal. Årets sommarhit, hittill har jag haft hitten. Solbrillar på, allt vad har för A-listen. De om det, gratulerar till 9P. Och jag har inte något mycket mer att säga om det. Jag skriver på TV nu, och jag ser Leo nu. Björn Eidsvåg snackar om mig på TV2. Detta verset är som D-dagen. Detta är för P3, men bara mellan 9 och 12 på fredagen. Visst, Lars Vaular, NMG, g-huset för alltid.